Varmt välkomna till Aktiespararna och Stora Aktiedagen i Göteborg. Vi ska nu få en presentation av bolaget Smart High Tech och presentatör är bolagets vd Lars Almhem. Och själv heter jag Lars Håkansson och har förmånen att få vara moderator här idag. Varmt välkommen Lars, scenen är din, varsågod. Tack så mycket. Lars Almhem heter jag, som sagt vd på Smart High Tech sen i somras. Jobbat på Smart High Tech sen ganska precis ett år. Jag började 15 november förra året och det var faktiskt samma vecka som vi gick på börsen så att jag var med på den introduktionen också. Lite kort om mig. Jag har jobbat många år inom olika yrken med supply chain, med produktion, med retail och även en del startups genom åren. Och det har gjort ett antal olika branscher. Det vi ska prata om idag det är en liten produkt som ni såg på förra bilden. Den kan jag kvar här. Det är en liten produkt som ser ut som ett litet frimärke. Och det lilla frimärket har egenskaper som är utöver det vanliga i form av att transportera värme. Flytta värme från en yta till en annan yta. Och det ser ju ganska enkelt ut, men det ligger mycket bakom. Det ligger 15 års forskning minst. Det ligger 15 miljoner dollar minst för att få fram den här lilla tunna produkten. Och upphovsmakaren, grundaren till bolaget och våran CTO och storägare Johan Liu är professor på Chalmers och våran CTO. Han har jobbat med den här typen av verksamhet under många år och han är då en motor i vår verksamhet. Det är en banbrytande teknologi som baseras på grafen. Och grafen det är en produkt som egentligen består av kol. Men man använder den i en speciell form och skapar det genom en hög värmeutveckling i specifika ugnar. Och det skapar en extremt bra och hög värmeledning. Och det är det vi använder i vår lilla produkt. Lite kort av vår historik. Johan Liu grundade bolaget i dess form som den just nu. 2006. Det har gått igenom ett antal olika projekt som har varit finansierade av bland annat EU och statliga bidrag. Några stycken bolag har passerat. Sinterma och Grafin finns fortfarande kvar i olika projektformer. 2017 så såldes ett patent från Smart High Tech till ett företag i Kina som heter Shenray. Och det patentet byggde på att producera grafenfilm. Det här är en grafenpad, men grafenfilm det är en väldigt tunn, det ser ut som papper, men det består av grafen och leder värme väldigt, väldigt bra. Och det såldes till Kina, till Shenray, som fortfarande är en stor leverantör till oss och också ett givet till viss del. Och de tillverkar uppåt långt över 100 miljoner produkter per år till bland annat kinesiska mobiltelefonindustrin. Vidare så har vi levererat produkter faktiskt sedan 2019 till vad vi kallar burn-in testning, alltså en testutrustning som testar till exempel processorer. Och de har vi fortsatt att jobba med under många år och nu kör vi årliga och månadsvis leveranser till det företaget som ligger i Hongkong. 2020 så gjordes ett ganska stort överenskommelse, en major agreement med ett företag i Kina som heter Huawei som vi jobbar med fortfarande på olika sätt. Och det skapade dels nya produkter men också en stor del av utvecklingen. Det var också en del att det blev ett företag, ett dotterbolag i Kina i Shanghai som heter Reishi som bildas 2021. Och det är ett företag som idag producerar, säljer och levererar till kinesiska marknaden och i vårt dotterbolag. Som sagt för ett år sedan då gick det på svenska börsen. Och efter det så har 2022 handlat mycket om marketing, gå ut på marknaden med denna produkten och att industrialisera. Lite kort om våra bolag. Två stycken, ett i Sverige. Vi flyttar i dagarna till Arendal som ligger på Hisingen i Göteborg. Och vi kommer få cirka 1300 kvadratmeter som vi behöver ha. Både högt i tak för våra ugnar men också för våra maskiner som producerar de här små pärrarna.
Vi kommer att producera framåt årsskiftet runt 25 000 per månad av den här typen av produkter. Vi har en världsklassorganisation vad det gäller thermal management, som alltså att hantera värmen. Och det leds av professor Yuan Liu tillsammans med våra team och även visst samarbete tillsammans med Chalmers som ligger nära oss. Vi jobbar med ISO-standarden 9001. Vi certifieras nu i år och vi är cirka 15 medarbetare i Sverige och vi ökar kontinuerligt. I Kina så är de cirka 10 personer. De har cirka 1000 kvadratmeter. De har en ganska stor R&D-resurs också i Kina, så vi jobbar tillsammans med dem kontinuerligt och samverkar med dem. De har idag en produktionstakt på cirka 15 000 sådana här pads per månad. Det är våra team, ett starkt management-team och ett mycket, mycket starkt R&D-team. Som ni ser, väldigt internationellt. Vi fångar upp människor från i stort sett hela världen som jobbar med vår utveckling. Vi hade nyligen idag en rapport, en Q3-rapport som vi presenterade. Och den låg i linje med vad våra förväntningar ligger och våra planer ligger. Vi har också haft en del pressreleaser efter under rapporten och sedan vi stängde Q3. Bland annat har vi haft rekord i värmeledning. Och det är tillbaka till den här basprodukten som är grafenfilm som vi bygger våra produkter på. Grafenfilmen leder som sagt värme väldigt, väldigt bra. Och nu har vi lyckats slå världsrekord faktiskt i hur mycket värme den leder, vilket är unikt i sitt slag. Och det beror på att vi kan trimma processer med hög värmeled, men också hur man hanterar själva basprodukten som är egentligen en kletig sörja, men det gäller att hantera på rätt sätt. Vi har också ett patent i Sydkorea av sin GT-TIM, som vår produkt kallas för. GT-TIM, Graphene Thermal Interface Material. Och vi har också lämnat in ett nytt patent för tekniken att producera dessa produkter. Sen har vi också gått ut med att vi har ett LOI, ett letter of intent, med Kinas största företag inom telekom och konsumentelektronik. Det är ett företag vi har jobbat med sedan länge, både i Kina men också i Sverige och även i Finland, för de olika divisioner runt om i världen. Och vi jobbar med dem, och det är den finska enheten som vi fick letter of intent med, som jobbar med consumer electronics, alltså typ laptops, computers och telefoner bland annat. Stora volymer. Och vi har fått en verifieringsorder från en europeisk serverproducent. Det är alltså en producent i Europa som tillverkar servers, till exempel till datahallar, molnlagring. Och jag kommer tillbaka till varför de valde oss. Lite kort om produkten och varför den produkten är så unik och så bra. Ni ser på bilden det som är markerat med ett. Det är en processor. En processor är till exempel en dator. Den avger väldigt mycket värme. Och problemet med den värmen är att den måste ta vägen någonstans. Det är som en motor. Om den blir för varm så kokar den och så slutar den fungera. En processor gör likadant, men den är så intelligent så den stänger av sig själv när den blir för varm. Och då tappar den effekt. Och då måste värmen ta vägen till det som är nummer två på bilden. Så vi har till exempel en kylfläns som kan vara kyld i sin tur av vatten eller av fläktar eller en kombination av det. Och det man gör då traditionellt är att man lägger en liten klick med så kallad kylpasta mellan processorn och den där kylflänsen. Och det syfte med det är att kunna minska det tredje lilla gapet med luft som finns och isolera värme från att gå från den ena ytan till den andra ytan. Och då gör pastan att det går fortare och enklare igenom. Så det har fungerat väldigt bra under en ganska lång tid. Men nu ser man att det är en svår placeringsmetod att kleta ut det här i hög volym så man får rätt mängd. Och det andra problemet är att den åldras. Om ni borstar tänderna på morgonen och glömmer att sätta på tandkräm eller ett lock på tandkrämstuben, så torkar tandkrämen. Det är likadant med den här pastan, inte lika fort kanske, men när den växlar mellan hög och låg temperatur, så dels så pumpas det ut så blir det liksom tomt i mitten och dels så torkar det. Och det gör att det blir en sämre värmeledningsförmåga. Ni har säkert varit med om en dator som ni har hemma eller på jobbet, att fläktarna börjar gå ganska mycket bara efter något år. Och jag har själv provat med att dammsuga dem och göra rent, men det hjälper inte. För det är pastan som har blivit föråldrad. Och då leder det sämre värme.
Här är ett exempel från faktiskt förra veckan. Det är ett företag som jobbar med 3D-bilder och renderar bilderna i servrar. Och det här är en sån server. Och det ser ni på bilderna. Till vänster är det själva kylflänsen, alltså heatsinken, där den som ska ta bort värmen. Och det andra är själva processorn. Och det här är kanske något år gammalt. Då har pastan torkat och ni ser att det är mycket luft och utrymmen som gör att det blir inte samma ledningsförmåga över ganska kort tid. Och de har man ju hittat andra sätt att lösa det på med att stoppa in något som kallas för thermal interface material. Som man stoppar in mellan det som är nummer 3 på bilden. Det kan vara gjort av silikon, det kan vara gjort av kolfiber eller grafit eller indium som är en metall eller en kombination av allt det. Det är här vi kommer in. För våran produkt är en timprodukt också, precis som de andra. Men det leder värme bättre än något annat. Det har vi sett i våra tester, det även kunderna sett i våra tester. Och det gör att nu kan man plötsligt transportera värmen bättre. Och ni kommer ihåg pastan, ganska bra, men åldras. Våran produkt är bättre än pastan från start, men den åldras inte, i princip inte alls. Och det gör att kunderna som testar ser att den är bäst, både direkt men också framförallt över tid. Det var därför den europeiska servertillverkaren valde oss. De har testat i över ett år och sett att det här är det enda som fungerar över tid. Och en sista punkt är att vi kan även anpassa produkten efter kundbehov. Storlekar naturligtvis, tjocklekar, mjukhet, följsamhet och så vidare. För ibland blir det gap och ojämnheter. Och där följer vår produkt med så att vi stänger eventuella gap mellan kyl och processor. Här är ett exempel från en kund som har testat. Det gamla var en termisk pasta som var något år gammal. Det är den här rendering-filmen jag talade om nyss. Och så bytte vi ut det mot vår produkt. Då sjönk temperaturen markant. Och den här storleken är väldigt stor skillnad. En annan kund som har testat, det är en tech-gigant som har testat. Grafit som är också en pad. Den bästa konkurrenten är indium. Och våran som är då betydligt bättre i låga temperaturer, med låga temperaturer. Och våran europeiska serverproducent som har testat först termisk pasta och sen den bästa konkurrenten som kunde eventuellt klara åldringen, men inte gör det heller riktigt. Och våran produkt som klarar åldringen. Så det här är resultatet från deras tekniska tester. Vi levererar också det här på nätet. Ni kan köpa det på frostsheet.com och beställa hem till er själva. Och det görs nu. Vi har startat upp en sån försäljning. Det här är en influencer i USA som har testat vår produkt på en så kallad Steam Deck. Det är en liten station för att spela spel. Och så har de bytt ut pastan med vår produkt. Och här har de mätt varvtalen på fläktarna. Och det ser ni att går man från våran till termisk pasta, som är det vanliga, då ökar fläkthastigheten med 25%. Stor skillnad, stor energiåtgång och mycket ljud. Och marknadsläget då, hur ser det ut för våran produkt? Ja, den är stor. Vi ser att i princip alla stora giganter och även små aktörer tittar på våra produkter. Vi söker upp några vänder sig till oss. Våra dotterbolag i Kina jobbar med ett antal stora aktörer. Bland annat världens största tillverkare av produkter som behöver ha kylning. 5G-leverantörer som provar och testar och finner att vår produkt passar väldigt bra. Och världens största mining-tillverkare. De tillverkar datorer för just kryptomining. Och de måste också kylas. Och där passar också våra produkter väldigt bra. Så just nu sker de här testerna. Och en stor CPU-tillverkare i Kina testar också våra produkter. Så vi är inne i den testfasen. Den tar ju ett tag att få det kvalificerat. Men än så länge verkar alla resultat väldigt goda. Och i Sverige då? Ja, då har vi också ett antal stora giganter och mindre aktörer som både söker upp oss men också som vi söker upp. Här är några exempel på en asiatisk techjätte som vi har en dialog med. De sökte upp oss faktiskt. Det har vi sänt prover till dem och de skickade ut det till alla sina divisioner. Vi var nämligen med på en konferens, en intern leverantörskonferens. Det blev vi inbjudna för att presentera vårt bolag.
Och efter det har vi fått väldigt mycket propåer och dialog med väldigt många divisioner. Sen några amerikanska techjättar som testar våra produkter. En väldigt stor aktör, alla dessa känner ni till vilka det är. Jag säger det tyvärr inte företagens namn. Men vi ser att de försöker få in oss för att få förtur, för att förkorta deras långa processer att kvalificera in nya leverantörer. Och det är de som driver på nästan hela tiden. Vi har en tysk komponentjätte som också vill använda oss. De har vänt sig till oss. De vill att vi blir leverantör. Så nu håller vi på att kvalificera in oss som leverantör till dem. Serieleverans till Hongkong, det nämnde jag förut. En gammal kund som nu köper kontinuerligt på avropsbasis. Och den europeiska serverproducenten som jag nämnde, de har nu kvalat in oss som leverantör och använder oss i sina servrar. Kinesiska techjätten som vi också nämnde som ett pressmeddelande. Där, vi var faktiskt där igår och besökte dem i Finland. Och det är konsumentprodukter där de också ser samma tendens som alla andra. Pastan funkar inte över tid. Och då har man ett antal olika val och nu siktar de in sig på grafen och våran produkt. För vi är nämligen ensamma med den där produkten med grafenbaserad teknologi. Så där har vi en dialog och även där det långa processer. De söker genvägar för att snabba upp kvalificeringen in i deras processer. Och slutligen Frost Sheet som är vår konsumentprodukt. Vi skickade ut ett antal prover till några influencers för att de skulle testa och tala om för sina följare hur bra våra produkter var. Och det var en i USA, var den jag visade förut, den med fläkthastigheten. En annan i Australien som också visade på goda resultat. Och den tredje var faktiskt den största leverantören inom området. Så de producerar och säljer liknande produkter, dock inte grafen utan grafitbaserat och pasta. De tyckte våra produkter var så bra så nu har vi en dialog med dem som kan ge någonting för framtiden. Och det vi står inför nu, statusen nu att vi flyttar i Sverige. I Kina pågår det redan produktion, men vi flyttar nu om 2 veckor till Arendal. Vi har beställt maskiner från Kina som är på väg hit. Och då har vi den stora kapaciteten. Så från årsskiftet har vi dels en ökad kapacitet, men vi insourcar också en väsentlig processdel och det är värmebehandling för att få den här grafenfilmstrukturen. Det är nämligen så att för att få grafenfilmstruktur så måste man upp i nästan 3000 grader. Och det är för att få ett nätverksliknande struktur som i sin tur leder värme väldigt bra. Och den teknologin finns inte att få tag på i västra världen har vi upptäckt. Utan vi köper den från Kina fram till årsskiftet. Då har vi allting i egen produktion hemma i Sverige. Och det är dels för att vi ska kunna styra och modifiera våra processsteg. För det är en bas i våra IP, i vår teknologi. Och det andra är att vi är lite oroliga för vad som händer med Kina. Blir det restriktioner som gör att inte man kan resa dit? Vi har haft mycket med covid-stängningar. Och det kan bli politiska saker som gör att vi inte kan få grejer från Kina. Så därför tar vi hem det. Så det är mycket med installation, mycket för att få fart på vår produktion. Vi ser en vi bygger upp en stor kundstock som snart troligen, och jag är ganska säker på det, vill ha ganska stora volymer. Så det måste igång väldigt fort. Så vår stora utmaning är att starta upp och kvalificera in produktionen på ett bra sätt. Vi är här idag för att bland annat så har vi sista veckan för teckningsrätter som några har fick i samband med vår börsintroduktion. Då fick man teckningsrätter och de kan man då lösa in senast nu den här veckan. Och mitt tips till alla, gör det. Det är tips från coachen. Teckningsoptioner, tack. Det är rätt till optioner kan man kalla det för. Det stämmer. Tack. Ja, det var jag hade så far. Stort tack. Ja, Lars, spännande presentation, spännande bolag. Ja, precis. Välkommen. Nästa kryss. Ja, exakt. Jo,
Det verkar som att det är ett väldigt stort intresse för bolaget nu, och hur kommer det sig? Är det att ni har haft många olika provordrar ute och de har gett positiva resultat, eller vad beror det på? Hur lång tid tror du att processen tar från det att ni har liksom fått ett positivt besked till att ni kan starta upp en produktion? Processerna tar lång tid och lite olika tid beror på vilken kundgrupp vi vänder oss till. Därför har vi valt att dels gå på konsumenter som har ganska, det är direkt, de väljer att köpa med en gång. Det expanderar nu. Det andra är att gå till test, där man testar produkter. Det vill säga, våran produkt ingår då inte i en slutprodukt till kund, utan man har den som en i en testapplikation. Det är det vi kallar thermal burn-in. Så där växer det, och det har vi då leveranser idag till sådana kunder. Och så där jobbar vi också väldigt hårt för att komma vidare och få fler. Så där tror vi oss få flera, och vi har ett antal som testar just nu för sina applikationer. Och det kommer förmodligen igång inom några månader. Den tredje är ju när vi kollar in till att finnas till exempel i servrar, i laptops. Det är en längre process. Och den här franska har vi jobbat med mer än ett år. Så det tar så pass lång tid. Men det vi ser då är att många stora aktörer försöker själva hitta genvägar in på hög nivå. Så de vi träffade igår, det var väldigt hög nivå. Så ser att oj, här var ett bekymmer. Vi måste hitta något sätt att göra det på. Och det ser vi i form av att vi får förtur in till testlabben, och vi får förtur in till de rätta rummen och diskutera. Men du, hur går man då ifrån testning och små serier till en, som jag kan fatta, en väldigt stor produktion? Hur löser man det så här rent industriellt? Då? Har ni den så att säga produktionskunnandet? Vi har produktionskunnandet, vi har produktionsprocesserna på plats, den är skalbar processerna. Det vill säga vi kan ganska snabbt mångdubbla den, för vi har satt det på plats. Jag är själv från Automotive som har långa kvalificeringsprocesser, så vi följer i stort sett alla de stegen, men vi gör det fort och vi gör det på smidigt sätt. Så ja, vi kommer att få upp den volymen tämligen snabbt. Sen är det en ledtid, men inte jättelång. Mm. Du, jag tänkte också be dig berätta lite grann. Du kom ju in i bolaget här i förra året. Ja. Hur ser din bakgrund ut? Jag har jobbat med bland annat några startups, tagit ett antal produkter från prototyp till produktion. Vissa ganska komplexa, vissa mindre komplexa. Innan dess, min bakgrund började faktiskt inom bilvärlden på ett företag som ni kanske minns som heter Saab, som gjorde bilar. Och det året jag jobbade där gick det med vinst, sen slutade jag. Sen har jag gått till Volvo och sen har jobbat som konsult och interimchef och projektledare inom bland bilvärlden, IKEA. Ni såg kanske inom Note och Nolato ett antal bolag, även Ericsson. Mm. Så supply chain, produktion, kvalitet och även retail. Just det. Bra. Du pratade lite grann om att ni har en väldigt bra produkt. Ja. Finns det någon som har något snarlik liknande produkt som ni har? För att de här olika bolagen har ju en verksamhet som ändå fungerar idag. Även om den naturligtvis då enligt dig inte fungerar på samma sätt som om de använder er produkt. Det finns liknande produkter, dock inte exakt samma grafenbaserade produkt som vi har, för det är vi fortfarande ensamma och vi är ganska välskyddade med patent. Utan det är andra, typ, det kallas för grafit, som inte har samma egenskaper. De klarar sig ganska bra, men när det kommer upp på de höga temperaturerna som vi möter mer och mer, då har vi en fördel. Mm. Finns det en historisk bakgrund till att ni har etablerat er i just Kina? Ja, grundaren har ju en bakgrund i Kina, så det finns kopplingar där. Sen är Kina snabba och vill väldigt mycket väldigt snabbt. Så det ser vi faktiskt en aggressivitet från kinesiska företag. Så de har sett våra produkter och det smittar av sig. På något sätt så får de reda på vad de andra gör. Mm. Och det gäller både Kina men också övriga Asien. Du nämnde lite grann det här att ni har ju beslutat att bygga en fabrik här i Sverige som ett komplement till den fabriken som ni har i Kina. Och berätta lite grann, vilka problem har ni mött då genom pandemin och så vidare i just Kina? Det stora problemet har varit att vi har haft delar av processerna i Kina och det har fördröjt hela produktionen
på grund av att vi har dels inte fått material och sen har den här värmebehandlingen skett i Kina. Vi har gjort gråmaterialet i Sverige, packat och skickat och sen har fastnat i Kina. Även våra produktionsutrustningar har blivit lite försenade på grund av pandemin. Men nu är de äntligen på sjön, så de är på väg, så att de kommer snart. Mm. Men kommer ni ha två stycken liknande fabriker då? En här i Sverige och en i Kina? Ja, det kommer vi ha. Vi kommer ha produktion både här och vi kommer ha utveckling här och likadant i Kina. Och det är lika enkelt då att skala upp båda fabrikerna och ja, tillverkningen? Det är det, ja. Du, kommer ni att producera allting i egen regi eller kommer ni att lägga ut på någon leverantör? I närtid kommer vi att producera själva. Jag har jobbat mycket med outsourcing. När man jobbar med outsourcing, då är det någon annan som tar en del av kakan. Så det vill vi gärna ta själva. Men den primära delen är att vi utvecklar produkterna väldigt fort. Vi har som sagt en tung utvecklingsavdelning. Så det händer väldigt mycket. Och då vill vi utveckla det väldigt, väldigt snabbt. Men jag kan se att på sikt kanske vi placerar produktion nära kunden och på andra marknader. Men initialt i vår egen energi. Mm. Men just nu så är ni mest i Europa och säljer och så vidare. Hur ser du på att etablera sig i USA? Vi kommer att etablera oss vad det gäller säljsidan med egna resurser eller med agenter runt om i världen. I Europa framförallt och även i USA. Och det startar vi upp nu så vi har en del sådana kontakter. Men än så länge sköter vi det mesta från centralt håll. Mm. Är ni så bara kända nu så att kunder söker upp er eller bearbetar ni kunderna? Både och. Vi försöker förstå vilka kunder som finns. Vi hittar förvånansvärt snabbt in till rätt person. Men också förvånande att de hör av sig till oss. Som jag nämnde, den asiatiska stora techjätten. Det var de som hörde av sig till oss faktiskt. Och även den där delen av kinesiska hörde av sig till oss och ville ha support. Mm. Så det på något sätt har de fått reda på vad vi gör. Vill du prata lite grann om ekonomin och så vidare. Hur länge räcker kassan och era pengar med tanke på de expansionsplaner som ni har? Vi har tagit stor del av expansionskostnaderna redan så att vi får in en del pengar nu med optionslösen. Och det har vi inte några intäkter alls eller ringa som vi har just nu. Då håller det till efter sommar nästa år. Får vi in intäkter, ja, då förskjuter vi den längre bort naturligtvis. Mm. Bra. Vilka är de största möjligheterna och riskerna som du ser för er just nu? Ja, möjligheterna är ju väldigt stora. Mm. Vi ser ju hur de nya generationer processorer kräver mer och mer kylning. Det är den stora möjligheten till oss. Konkurrenternas möjlighet att göra likadant blir mindre och mindre. Så det har vi en stor fördel. Risken är ju naturligtvis att det kommer någon annan och är bättre än vi. Det kommer alltid att ske, så det gäller att vara snabb. Så det är vår egen hastighet som är en stor, väsentlig del i det. Mm. Så det är risk vi har. Sen har vi en omvärldssituation som faktiskt inte vi är så oroliga för. Kanske lite grann med tanke på elpriser, för de påverkar vår värmeugn, för den drar rätt mycket ström. Men vi kan parera det, för den drar bara ström i pikar på dygnet eller på veckan, så vi kan styra det om strömpriserna går upp eller ner. Okej, så då får ni börja producera mer på nätterna, man tror. Det gör vi i så fall. Ja. Stort tack Lars Almhem för att du ville komma hit och presentera bolaget. Tack så mycket.